3541 eller 4316 eller 4317, vad säger han? Mät längden på sidan och beräkna kvadratens area. Okej? Så om jag mäter den här då, jag tror det är exakt samma som, så tar jag 2 cm där. Så arean är area, är lika med 2 cm i kvadrat, så får jag 4 cm i kvadrat. Okej, sidans längd ökar med 20%, alltså den nya sidan. Jag ska ta en ny penna. Så har jag från 2, så har vi 20%, så har jag 1,20. Multiplicerar med, jag räknar här. I B då. Så sidan är lika med 1,20. Multiplicerar med 2, det är 2,4. Så nya arean, ska vi beräkna den nya arean. Så arean är lika med 2,4 cm, det här är cm, i kvadrat. Så får vi, jag kan använda min räknare den här gången. Så får jag 2,4 upphöjt till 2, 5,76. 5,76 kvadratcentimeter. Okej, ska vi titta på C. Vad säger C? Här blev det 2, vad blir det? 2,4 centimeter för B. Okej. Ser sig med hur många procent ökar arean, så tar vi väl nya värdet 5,76. Dividerar med det gamla värdet, det är 4. Så om vi dividerar det, dividerar med 4. 1,44 fick vi. Det betyder att den har ökat med 44%. Alltså från 100% är också är 144%. Så från 100% till 144%, så den har ökat med 44%. Ni kan göra det också, tar ni skillnaden. Alltså, jag skulle kunna göra CS på det här sättet också. 5,76 minus 4, dividerar med det gamla värdet, det är 4. Så, jag har en miniräknare här som kanske är bättre för oss allihopa. Så får vi 5,76 subtraherar med 4 lika med 1,86 dividerat med 4, så fick vi 0,44, multiplicerar vi med 100 där, 100%, så fick vi 44%. Tar vi 0,44 där, är lika med 44%. Den har ökat med 44%. Så titta på det. Vad säger det? Okej, jag har förberett här nu då. Vi provar 3 stycken till. Så om vi har från början är, vi provar 4. Ska rita. 4 centimeter. Så arean på den blir 16 kvadratcentimeter, alltså 4 upphöjt till 2. Kanske kan visa det också här uppe. 4 upphöjt till, centimeter upphöjt till 2. Blir det 16 då. Sen vi ska öka den, så 1,20 multiplicera 4 cm, så får vi 4,8. 12 gånger 4 är 48, så 4,8 cm. Så arean på den här, så får vi 4,8 cm i kvadrat. Så får vi min räknare, 4,8 i kvadrat, 23,9. Okej, 4,8 i kvadrat, 23,4. Okej, 23, jag glömde redan, 0,4, inte 4.
04. Nej, vad gör jag? Centimeter i kvadrat. Förändring, så får vi titta på förändringen då. Så tar vi 23,04. Så tar vi 16, dividerar med 16. Vad får vi? Så tar vi med 16. Dividerat med 16. Så får vi 44 också. Oj. 0,44 eller 44% förändring, ökning. Okej, okay. Ska vi titta på 10 då, centimeter. Så har vi 10 centimeter i kvadrat, så får vi 100 kvadratcentimeter. Och då har vi 1,2, ökar med 20%, multiplicerar med 10 centimeter, så har vi 120 centimeter. Så 120. Nej. Vad gör jag? Det ska vara 12, inte 120. Vännen. Okej. Okay. Centimeter i kvadrat. Så får jag 144 kvadratcentimeter. Som är ny area då. Så har vi 144. Så tar jag med 100. Dividar med 100. Så får ni att det får ni 44 dividerat med 100 blir det 0,44 också. Eller 44%. Ja, det visar sig att det är hela tiden 44% ökar det. Det spelar ingen roll vilken. Försök, säger jag nu då, bevisa att din slutsats alltid gäller. Ska vi bevisa här nu då. Ska vi x här nu då. Så har vi x i kvadrat, det är vår nya. Ny, det är vår area. Ska vi öka den? Har vi 1,2. Multiplicerar med x. Sen tar vi kvadrat på den. 1,2 x i kvadrat. Så får vi 1,44 x upphöjt till 2. Okej, okay, jag ska visa till er. 1,2 upphöjt till 2 är 1,44. Okej. Okay. Så blir det så här nu. Får vi 1,44 så tar jag med oj. X upphöjt till 2 så tar jag med x upphöjt till 2 dividerat med x upphöjt till 2. Så får jag 0,44 där. Varför det? Jag skriver här. Den här delen. Jag skriver någonstans här. Okej. Så med factoring så får vi att vi har x upphöjt till 2. Som är gemensam faktor så har vi 1,44. Subtraherar med 1. Dividerar med x upphöjt till 2. Så får vi 0,44. 44. Varför det? Då får vi också 44%. Det är alltid 44%. Den ökar alltid med 44%.